Välkommen till Vansbro Utbildningscenter. En liten skola med stora möjligheter. Här får du i en trygg, stimulerande miljö alla förutsättningar för att uppfylla dina drömmar. Vare sig du planerar vidare studier eller vill få en bra grund för att komma direkt ut i arbetslivet, vill vi hjälpa dig att nå dina mål. Skolan är nybyggd och en av Sveriges modernaste. Den är med sina cirka 220 elever relativt liten, vilket ger dig en nära och personlig kontakt med dina lärare. Någonting som är riktigt bra med den här skolan är att lärarna är väldigt personliga. De bryr sig om det man gör och det de vill att det ska gå bra för en. Och det tycker jag det blir en härlig stämning då, mellan elever och lärare. Barn- och fritidsprogrammet ger dig värdefulla kunskaper för att arbeta med människor i alla åldrar. Du kan utöka din studieplan för att bli behörig för högskolan. Kommunikation, ledarskap och samarbete är tre ledord för inriktningen pedagogiskt arbete. På inriktningen fritid och hälsa får du både förbättra din egen och andras hälsa. Du tränas till att bli en bra ledare och du får vara med om många olika utomhusaktiviteter. På barn och fritid finns ytterligare en profil, fjällturism aktivitetsledare. Vårt motto är värdskapet i fokus. Här får du åka skidor, gå på toppturer, fjällvandra, cykla downhill med mera. Vi söker motiverade ungdomar som har en önskan att få jobb inom turistnäringen. Jag valde att gå i Vansbro för att jag tycker om att åka skidor och snowboard och vara i fjällmiljö. Därför är fjällturismutbildningen alldeles perfekt för mig. Skolan är väldigt liten och det gör att man känner sig väldigt trygg. Det är inte alls många elever som pluggar eller studerar på det här gymnasiet. Det gör att man känner sig lätt som en familj allihopa. Man kan prata med alla, man är schysst, ingen mobbas eller retas. Det är alldeles perfekt. Det estetiska programmet har inriktningarna teater, dans och musik. Profilerna är musikal och musikteater. Detta är för dig som vill ha en grundläggande konstnärlig utbildning samtidigt som du förbereds för högre studier, främst inom de konstnärliga och samhällsvetenskapliga områdena. Här får du utveckla din egen kreativitet och skapa glädje. Jag går ju som sagt dansinriktning då. Så då innebär det att det är mycket dans. Det är ungefär 5 timmar varje vecka som vi har danspass. Och det är det jag vill göra, annars hade jag inte valt den inriktningen. Jag tog bort en del estetiska ämnen, som till exempel sång och musik. Och valde andra samhällsämnen som till exempel historia B och lite sådana här grejer. Det är precis som jag har tänkt mig, så som jag har planerat att det skulle bli. Så precis så är det nu, så jag trivs jättebra. Fordon- och transportprogrammet har inriktningarna personbil och transport. Det här är programmet för dig som gillar att meka med bilar och motorer eller längtar efter att bli yrkeschaufför. Att meka med bilar idag är att lära sig bland annat mätinstrument som är datoriserade och läsa manualer på engelska. Om du vill bli yrkeschaufför kommer du i årskurs 2 förberedas för att först ta körkort för bil och sedan är målet att du får körkort för lastbil. Industriprogrammet är till för dig som vill börja arbeta inom produktionstillverkning direkt efter gymnasiet. Skolan samarbetar med företag inom metall, trä, plast och livsmedelsindustrin. Du får lära dig använda, sköta, underhålla och reparera de maskiner som förekommer i produktion och tillverkning. Teknikprogrammet är till för dig som vill läsa vidare på högre nivå. Du får kunskaper om industriprocesser och hur produktion går till med hjälp av datorstyrda maskiner och robotar. Du läser fysik, kemi och mer matematik som ger dig möjligheter att gå vidare till högre studier inom teknik och ingenjörskunskap. Vårt samhällsvetenskapsprogram har den samhällsvetenskapliga och den beteendevetenskapliga inriktningen. Du blir väl förberedd för att söka högskoleutbildningar inom dessa områden. Är du intresserad av hur vårt politiska system fungerar eller vill förstå begrepp som globalisering, nationalism, etnicitet, religion eller genus, då är detta något för dig. I den beteendevetenskapliga inriktningen får du kunskaper om människors utveckling och hur vi lär oss anpassa oss och samverka med andra. Naturvetenskapsprogrammet är det bredaste av alla program på gymnasiet. Det är för dig som tycker att NO-ämnen och matematik är roliga. Om du har som mål att bli läkare, veterinär, civilingenjör, optiker eller forskare så ska du söka natur. Det finns också en ny variant där du får kombinera natur med samhällskunskap och geografi. Här i Vansbro har vi också en nationell idrottsutbildning mot cykel. Idrottseleverna tränar på elitnivå samtidigt som de går något av det program som går att kombinera med cykelutbildningen. Vi erbjuder träning i grenarna cross country, landsväg, cykelcross, downhill och forecross.
Som elev får du träna ledträning 3-5 gånger per vecka